Det här med NATO-medlemskapet, det verkar ju gå lite sisådär, får man ju lov att säga. Och jag tänkte i den här filmen prata lite grann kring det här. Jag har gjort det tidigare, men jag känner att det finns anledning att fortsätta föra de här resonemangen kring vad är det som händer egentligen? Hur kommer det sig att det inte går så himla bra för Sverige just? För Finland går det ju uppenbarligen mycket bättre med att gå vidare med sitt NATO-medlemskap. Men för Sverige, mäh! Det går inte så himla bra. Jag tänkte börja från en annan ände dock, för att vi måste sätta allt det här som sker i ett större sammanhang. Vi har ju alla sett här nu de här iranska bröderna som just har dömts. Peyman och Payan, Kia heter de. Först trodde man från... det var väl säkerhetspolisen som utredde dem. Man trodde att de spionerade åt Iran. Men det visade sig att det var ryssarna som fick ta del av deras information. Så ja, många lojaliteter inblandade där helt klart. Och de här människorna då hade ju varit anställda lite här och var, senast på Livsmedelsverket, men tidigare på Säpo, militära underrättelse och säkerhetstjänsten, MUST. Och Försvarsmaktens högkvarter. Det är alltså människor som har lyckats verkligen ta sig långt upp i samhället. Bland saker som borde vara det mest hemliga. Det mest högst säkerhetsklassade överhuvudtaget. Där lyckades de här människorna ta sig in. Och kunde sedan förse ryssarna med information. Och det här i sin tur nu då har fått Säpo att få upp ögonen för just det här med främmande lojaliteter hos somliga invandrare. Någonting man kan tänka att de kanske borde ha funderat på lite tidigare, och de har säkert funderat, men de har ju uppenbarligen inte gått särskilt långt. Jag ska citera här vad Polistidningen skriver nu den 19 januari i år. Dubbelt medborgarskap, familjeband till utlandet eller betydande ägarintressen i ett annat land. Det är exempel på omständigheter som ska vägas in i den sårbarhetsbedömning som görs när personer söker jobb i säkerhetskänsliga verksamheter. Men säkerhetspolisen, Säpo, tycker att många arbetsgivare tar för lätt på den uppgiften. Slutcitat. Och sen berättar man då vidare att Säpo nu har gått till regeringen med önskemål om att skärpa kontrollerna när de här människorna ska anställas. Följden kommer, om Säpo får som man vill, att det kommer färre människor då med utländsk bakgrund eller dubbla medborgarskap kommer att godkännas i säkerhetsklassade anställningar. Enligt Säpo så är det till och med ganska vanligt idag att de här arbetsgivarna, när de ska kontrollera människor, så gör de lite, ja, ett hafsverk helt enkelt. Ofta så är det otillräcklig bakgrundskontroll, därför att det är svårt att kontrollera vad människor har haft för sig i andra länder innan de kom till Sverige. Det är svårt att kontrollera släktband och så vidare till vissa delar av världen och olika lojaliteter. Men då gör man så att man godkänner, man litar på vad en arbetssökande säger, istället för att säga att nej, men vi kan inte kontrollera det här och därför kan vi inte godkänna dig. Så man släpper hellre igenom människor, som om inte till exempel spioner skulle ha ett intresse av att ljuga och undanhålla saker. Men den svenska godtroheten som har existerat och som säkerligen också till viss del baseras på en politiskt korrekt ängslighet, där man hellre friar än fäller en etnisk främling, har gjort sig gällande. Med resultatet att människor har kunnat klättra ganska högt utan att de ens är på riktigt kontrollerade. Och det här är spännande på flera sätt. Hur det har blivit så här. Och att Säpo nu går ut och säger att så här vill man ha det. Och flera politiker hänger på och säger att jajamän, det här är bra. Olika instanser. Det var väl polisfacket tyckte att så här kan vi väl inte göra. Vi ska väl inte kontrollera människor extra mycket. Det vore ju orättvist. Och dumt att polisledningen ska ägna, eller att polisen ska ägna sig åt det istället för andra saker. Men det är ändå så att motsatsen har man ju arbetat stenhårt för i åratal. Jag har suttit lite grann här nu och letat några timmar för att hitta olika exempel. Och 2004
så gav Göran Persson-regeringen i uppdrag åt Försvarsmakten att öka rekryteringen av invandrarungdomar. Det var ett uttalat mål att fler invandrare måste in i försvaret. Det resulterade bland annat i att Försvarsmakten ordnade prova-på-dagar där man direkt sökte upp invandrare och försökte få dem att hänga på de här dagarna, och där fick de bland annat prova på att resa tält och skjuta. Och det verkade enligt reportaget som att det var en lyckad satsning, och flera av de invandrare som kom dit sa att definitivt ska jag göra militärtjänsten. Det här verkar ju jätteroligt. Få skjuta lite grann. Rekryteringsofficeren som hette Örjan Backelind, han beklagade att det var så få invandrare inom vårt försvar. Till Sveriges Radio så sa han: ett kompani är ju 3-4 plutoner, och på en sådan pluton är det i bästa fall en handfull ungdomar med invandrarbakgrund. Vi vill ju att andelen ska återspegla samhället i så stor utsträckning som möjligt. Så målsättningen, såväl från Försvarsmakten som från regeringen, som då var socialdemokratisk, men någonting säger mig att det lika gärna kunde ha varit en moderat regering. Det hade kunnat ha varit tidigare med Carl Bildt eller senare med Reinfeldt. Nåväl. Målsättningen var att fler invandrare ska in. Och det är inte alltid helt lätt. Och det kommer vi komma till. Och då blir det kanske så att man slarvar lite med bakgrundskontrollerna och så. 2011. Så var det dags igen för Sveriges Radio att rapportera om att det var alldeles för få människor med utländsk bakgrund inom försvaret. Marknadschefen på försvaret förklarade att de anställda måste spegla befolkningen. Och att nu när det inte speglar hela befolkningen så känns det inte okej. Okay. En mer blandad militärkår, förklarade han, skulle leda till att man kan genomföra sina uppdrag med bättre resultat. Det beror ju lite på vilka uppdragen är. Men uppenbarligen så var det vad svenska försvaret ansåg. Det behövs fler främlingar i försvaret för att försvaret ska kunna utföra sina uppdrag bättre. Och inom poliskåren är det samma sak. Jag hittade en artikel från 29 augusti 2021, alltså en väldigt färsk artikel, där SVT rapporterade, Sveriges Television, att polisen har som mål att öka mångfalden inom kåren. Och man berättade vidare att personer med utländsk bakgrund har svårare att klara polisprovet. Dubbelt så ofta misslyckas de som har utländsk bakgrund än de som har svensk bakgrund. Dubbelt så ofta. Men det stannar inte där. För SVTs granskning visade att redan efter första resultatet, det som prövar logiskt tänkande, det vill säga IQ och personlighetsdrag, redan efter det första grundläggande testet så sorterades hälften av de invandrade sökarna, eller som det kallas, de med utländsk bakgrund, då sorteras de bort. Jämfört med en fjärdedel av svenskarna. Och det kan ju tyda på massa olika saker, naturligtvis. Det finns de som brukar förklara sådana här IQ-test med att de är kulturellt grundade och därför blir mycket svårare för människor från andra delar av världen. Andra hävdar att IQ-skillnader är någonting genetiskt. Men det kan ju också handla om att det helt enkelt är ovanligt dumma människor just med invandrarbakgrund som söker till polisen med en besynnerlig personlighet. Medan det inte är i lika hög grad bland svenskar. Det där vet man ju inte, för det har inte forskats det heller och man har inte utrett det. Och polisen stod där helt frågande. Nej, vi vet inte varför. Ingen aning. Men det stannar inte heller där. Det stannar inte där. Utan SVTs egen granskning av testen visade vidare sen då att när alla tester var klara så hade 90% av dem med utländsk bakgrund sorterats bort. Mot 20% av svenskarna. Och det blir en ganska stor skillnad då. Då är det klart att då är det svårt att rekrytera, och
Sveriges Television försökte ju komma med lite andra alternativ, eller man lyfte fram människor som hade funderat på det här, och kanske skulle man kunna till exempel se kunskap i andra språk som extra meriterande, så det kanske inte gör så mycket om man missar lite på andra prov och sådär. Man hade lite sådana funderingar, men då hade i alla fall än så länge inte utrett, så man hade inte funderat mer på det. Kunskapskraven och så har ju redan sänkts, ska vi komma ihåg. Det har ju sänkts i omgångar, så att det krävs inte alls lika mycket nu för att bli polis jämfört med för kanske 10-15 år sedan. Så att, det har ju redan sjunkit, men det räcker tydligen inte, utan man måste tänka om på fler sätt, enligt Sveriges Televisions inslag. Men det är inte bara inom polis och försvaret som det här pågår, alltså de aktiva insatserna för att rekrytera invandrare, utan vi har sett det i Sveriges Television och Sveriges Radio till exempel, hur man anställer reporter som man med svårighet kan höra vad de säger. Jag spelade in någon sån här kortfilm när jag satt i bilen vid ett tillfälle och lyssnade på Sveriges Radio Sjuhärad. Och i princip inte, ja, man måste verkligen koncentrera sig för att höra vad som sägs. Det är väldigt mycket brytning där, och jag har hört flera sådana reportage från andra delar av landet, både i Sveriges Radio och Sveriges Television. Det verkar väldigt, väldigt viktigt att de etniska främlingarna tar plats. Och då ska man ju komma ihåg att Sveriges Television och Sveriges Radio ingår ju i det svenska säkerhetsarbetet. Det är ju de vi ska lyssna på, det är de vi ska lita på ifall om det händer någonting. Man säger ju från MSB att en av de viktiga sakerna att du har hemma är en radio som fungerar utan elektricitet, så att du kan höra sändningar. Då kan det ju vara ganska viktigt att de som jobbar på Sveriges Radio och Sveriges Television inom public service överhuvudtaget är lojala till Sverige och svenskarna. Och jag är inte så säker på att de alla gånger är det när de har en främmande bakgrund. Och det är inte konstigt heller. Men det stannar ju inte där heller. Nu har vi till och med Centerpartiet som är på väg att få en partiledare med medborgarskap i Turkiet. Nu har vi förvisso sagt efter att han har blivit föreslagen att han och kritiserad för sitt turkiska medborgarskap. Då har han ju sagt att men han ska nog försöka säga upp det där turkiska medborgarskapet. Så får vi se om han gör det eller om det bara liksom rinner ut i sanden och inte händer mer. Jag är lite osäker på ens om man kan kontrollera på ett speciellt bra sätt vem som är turkisk medborgare. Det är ju, vi har inte jättebra relation till turkarna just nu, kan man ju slå fast. Så att, det är svårt att säga. Det har även visat sig att han har någon kusin som är ganska nära medarbetare till Erdogan. Och som han har lyft fram och varit stolt över tidigare, men nu är inte alls lika intresserad av att lyfta fram. Så att, dubbla lojaliteter finns där överallt i samhället. Och det är inte konstigt. Jag säger inte att definitivt alla har det, men bara en sån sak att man väljer att behålla ett främmande medborgarskap tyder väl ändå på viss lojalitet till det andra landet. Ett medborgarskap bör ju vara den yttersta lojalitetsförklaringen till sitt land. Och då har vi då det här urvalet som man pratar om inom poliskåren och inom militären till exempel. Vi måste spegla ett urval av befolkningen. Och så, hur ser det då ut då? Ja, jag satt och letade lite grann också på det nu på internet och hittade Expressen 2016. De skriver så här, jag citerar från ingressen. Tumultet och skjutningen i samband med den kurdiska demonstrationen i Fittja på lördagen är inte de första händelserna i sitt slag. Det handlar om mordförsök, explosioner och misshandel. Spännande, tänkte jag, och började läsa vidare om just de här händelserna och hittade en artikel i Svenska Dagbladet som samma år då berättade om hur den turkiska kulturföreningen i Botkyrka hade utsatts för ett attentat. Det hade varit en PKK-demonstration som under 2 dagar skulle marschera ifrån Södertälje till Medborgarplatsen. Men de tog en liten avstickare förbi den kurdiska kulturföreningen i Botkyrka och det uppstod bråk. Kurderna, det kan ju varit en och annan svensk där med också, det vet jag inte, men PKK-anhängarna, de började vandalisera utanför lokalen. Turkarna blev förbannade, det uppstod
mindre tjafs, en del bråk. Polisen kom dit för att skingra dem. Strax efteråt så besköts en bil där det satt en kurd från en annan bil. Och något senare på kvällen så kastade någon in en handgranat i turkarnas föreningslokal. Året innan det så uppstod ett enormt bråk i centrala Stockholm där butiker fick slå igen. Åhlénska tydligen har stängt igen dörrarna och sådär för att hindra att bråken togs in, gick in i affärerna. Och då var det kurder och turkar som slogs först mot varandra och snart också mot polisen. Vi har alltså en väldigt gammal konflikt mellan kurder och turkar som har ägt rum där borta, som plötsligt äger rum här. Därför att av någon anledning så kryllar det av turkar i Sverige som också är väldigt lojala till Turkiet och Erdogan. Och vi har också mängder av kurder som har kommit hit. Kanske många av dem har flytt från just Turkiet. Men som känner att den här konflikten, den tar vi med oss och fortsätter med i Sverige. Så svenska skattebetalare får vara med och betala. Så svenska barnfamiljer som är ute och rör sig på stan får uppleva lite vad de kanske har känt att de har upplevt i sina hemländer. Dagens Nyheter hade en liten sammanfattning där då också 2016 om de här olika konflikterna som hade varit. Och då går de bara tillbaka ett år, eller knappt ett år, ett halvår. Och då står det så här, 12 september 2015, en explosion sker i Svensk-Turkiska kulturföreningen i Bredäng. Fönster krossas, men ingen skadas. 13 september 2015, polis ingriper mot bråk mellan turkar och kurder i samband med en politisk demonstration på Sergels torg i Stockholm. 14 september 2015, kraftig explosion sker i en kurdisk föreningslokal i Fittja. Materiella skador i lokalen och på en intilliggande lägenhet, men inga personskador. 13 februari 2016, stenkastning och våldsamt upplopp mot turkisk föreningslokal i Fittja. Mordförsök mot kurdisk ledare. 17 februari 2016, en sprängladdning kastas in i samma föreningslokal som ovan. Omfattande materiella skador. Och så pågår det. Det var inte de första händelserna och definitivt inte de sista händelserna. Vi ser ju också mängder av de här olika gatukrigen som pågår mellan olika gäng. Många av dem är också etniskt betonade, där olika grupper slåss mot varandra. Förvisso om ekonomiska göromål, det är mycket knarkkrig och sånt där. Men det är ju också i grund och botten väldigt ofta olika etniska grupper som bedriver strid mot varandra. Sånt som vi har fått genom invandringen och mångkulturen. Och det är inte bara de här grupperna som slåss mot varandra. Vi kommer ju ihåg 2017 hur det kastades brinnande föremål mot synagogan i Göteborg. Och man snart kunde gripa tre män med rötter i Syrien och Palestina. De dömdes, palestinien fick utvisning i tingsrätten. Men i hovrätten så ändrade man på det därför att det kanske inte skulle vara så kul för den här palestinien att flytta till Israel där han hade sitt medborgarskap. Eftersom att de israeliska judarna kanske inte skulle uppskatta just hans hat emot judar. Utan då var det bättre att behålla honom i Sverige så han kunde gå runt och hata olika grupper här. Så resonerade man den gången. Det var lite synd om palestinien så han fick stanna här. Och de här konflikterna, det finns naturligtvis många, många fler. Ofta så rapporteras det ju inte ordagrant i media vad det handlar om. Utan det brukar vara ungdomsbråk kallas det, eller slagsmål eller skottlossningar och sådär. Men man berättar inte att den här kom från den klanen och den från en annan klan. Eller den här kom från den folkgruppen och den här från en annan folkgrupp. Utan man försöker undvika att berätta om det där, för svensken ska ju inte riktigt förstå vad det är som händer. Men det kokar ju ute i Sverige. Sverige har ju blivit ett mångkulturellt land med allt vad det innebär. På samma sätt som Israel är ett mångkulturellt land, eller på samma sätt som Jugoslavien var ett mångkulturellt land, eller Irak eller Turkiet. Olika folkgrupper som försöker hävda sig och försöker skaffa sig politiskt inflytande, försöker skaffa sig makt, försöker skaffa sig utrymme att vara på. Och det här är mångkultur.
Mångkultur handlar inte om att man kan springa iväg och köpa någon spännande maträtt någonstans. Ja, det kan innebära det också. Men maträtterna hade vi kunnat importera utan att importera en massa araber. Det är ju för övrigt, jag menar, det finns ju väldigt få italienska pizzerior i Sverige, utan det är ju som regel andra folkgrupper som bedriver dem. Vi hade kunnat göra massa saker. Jag såg något argument, ja, det återkommer ju jämnt och ständigt, om att Sverige skulle inte klara sin omsorg, sin vård av gamla eller sjukvården överhuvudtaget om det inte vore för att vi hade tagit emot så väldigt många invandrare. Men det är en liten hemlighet som vi måste prata om, och det är ju att även innan mångkulturen så hade vi sjukvård i Sverige. Vi tog hand om de gamla. Och faktum är att mycket av det fungerade rent av mycket bättre, därför att det fanns mer pengar. Vi öste inte pengar över typ kulturföreningar så att de skulle kunna ha sina lokaler, etniskt främmande kulturföreningar. Vi öste inte pengar på att ta hit människor och ge dem pengar så att de skulle kunna leva här. Vi öste inte pengar på, vad finns det mer? Sjukvården är ju ett eget kapitel. Jag menar, det är ju inte så att etniska främmande inte använder sjukvården. Utan den används ju i allra högsta grad av etniska främlingar. Vilket då gör att, ja visst, det jobbar främlingar i vården, men de använder ju också vården. Så att vi hade ju en mer fungerande vård innan. Nåväl, det här var ett sidospår, definitivt. Men vi har det här kaoset, vi har de här konflikterna som är mångkultur. Olika grupper som hävdar sig och försöker skaffa inflytande. Olika grupper som till följd av vad som händer i deras hemländer springer runt och hatar andra människor i Sverige. Vi har till exempel då kurderna och deras hat mot turkarna för vad turkarna bedriver för politik mot kurder där. Det är inte jättekonstigt, och det är rent av rimligt att kurder går runt och inte alls uppskattar regimlojala turkar. Vad som är konstigt är ju att de regimlojala turkarna är i Sverige. Och inte i det landet som de tycker så mycket om, som de tycker har en så bra ledning. Vad gör de här? Och vad som också är konstigt är de här kurderna som tycker att de bedriver en viktig politisk kamp för sitt folk här i Sverige. De skulle ju såklart som frihetskämpar, om de nu vill se sig som det, kämpa borta i sina hemländer. De kommer ju från Turkiet och Irak och diverse länder. Det är ju där de skulle ha varit och kämpat i så fall. Inte hålla på att kasta handgranater på turkiska kulturföreningar i Sverige. Det leder ju liksom ingenstans. Och det blir så genomdumt. Men också symptomatiskt för mångkultur. Och i allt det här nu då så kommer vår NATO-ansökan. Jag har pratat om det i en film som heter NATO-medlemskapet och kurderna. Men det var ju innan allt blev så här livat som det sen skulle bli. Jag förklarar att det här kommer ju bli problematiskt. Alltså, Sverige vill väldigt gärna behålla alla kurder av någon anledning. Kurderna ska vara här, och Erdogan säger att vi vill att ni lämnar ut de människor som vi pekar ut som terrorister, vilket som regel också då är kurder. Och det har blivit lite så här lismande spel, och man har hållit på, och svenska politiker har åkt iväg och lovat en sak till turkarna och sen sagt en annan sak till svensk media, och det har varit fram och tillbaka ett himla tjafs. Det har visat sig vara himla svårt och jobbigt och komplicerat att bedriva två olika linjer i två olika länder. Och nu har det visat sig då, som jag sa, att Sveriges mångkulturella satsning, Sveriges satsning på massinvandring, som har drivits fram av Carl Bildt, av Fredrik Reinfeldt, tidigare i alla fall av Ulf Kristersson, just nu definitivt fortfarande framdriven, även om han uttrycker viss kritik numera, och vi får se om det så småningom stannar upp lite grann. Men just nu så delas ju medborgarskap ut hej vilt fortfarande, och det fortsätter komma in strömmar av människor till Sverige. Nåväl, nu visar det sig ju att den här mångkulturella satsningen leder till att Sverige får problem att gå med i NATO. För mig som inte vill gå med i NATO så gör det absolut ingenting. Men jag hade gärna
Jag får väl säga det. Jag hade kunnat tänka mig att gå med i NATO om vi gav turkarna alla kurder. Det hade varit en okej deal, kan jag tänka. För jag tror någonstans på sikt att det blir svårare att se till att kurderna återvänder än att gå ur NATO. NATO är ju också väldigt föränderligt hela tiden. Vi hörde väldigt lite hyllningar till NATO när Trump var styrde USA. Men sen när Trump byttes ut, då började återigen svensk media så väldigt mer och mer hylla NATO-samarbetet. Och nu då så lyckades man få två partier till att byta sida, Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna, som var emot ett NATO-medlemskap. De vände och blev för ett NATO-medlemskap helt plötsligt, och i och med det så var det då klart. Vi skulle gå med. Vi ville gå med och allt var färdigt, och land efter land sa det är klart att vi ska gå med, tills då Turkiet sa att nej. Nej, det ska ni inte göra om ni inte ser till att bevisa först att ni är emot terrorism. Det vill säga utlämnar terrorister till oss. Och Sverige sa, jajamän, det är klart att vi ska göra. Och sen så, kanske inte. Och vi har nog lite olika syn på vilka som är terrorister, kom man fram till. Nåväl. Det som började sen då sätta rejäla spikar i kistan för den här ansökan, det var ju när den här kurdiska gruppen, minns just nu inte vad de heter, men de hängde ju en docka upp och ner i centrala Stockholm, utanför stadshuset var det väl. Och såg till att det fotades ordentligt och skickades ut till alla medier som visade upp bilder på det, och bilderna spreds över hela världen. Erdogan fick syn på dem och tyckte ju inte alls att det där var lustigt. Är det någon som försöker hänga, eller ja, hotar med att hänga Erdogan? Och Erdogan tyckte väl att nej, det var väl ingen bra idé, och tyckte att Sverige inte gjorde tillräckligt för att hindra de här grupperna. Det här är ju en sån kurdgrupp som är extremvänster och hyllar PKK och liknande grupper som är terrorklassade. Debatten drog vidare i alla fall, och ja, som man kunde ana så ledde den kurdiska närvaron i Sverige till att det blev mer kyligt. Man ställde in, talmannen skulle ju komma och hälsa på i Turkiet, men det sa de att nej, det behöver du inte göra, du är inte välkommen. Ser ni till att gripa era terrorister istället för att åka runt och käka gott på andra länders bekostnad. Någonstans i det här så upptäcker då Paludan att här finns det ju chans till uppmärksamhet, så att han ansöker om att få demonstrera i Stockholm utanför turkiska ambassaden, där han då ville bränna en koran. Nu vet jag inte om han hade en koran med sig som han brände, eller om det var en tolkning på annat språk. Jag har sett tidigare att han har stått med en svensk koran till exempel, och det är ju inte koranen enligt muslimsk tro, utan en riktig koran är ju bara skriven på arabiska. Allt annat är uttolkningar av koranen, och de är ju inte heliga på det sättet. Men jag vet inte om Paludan vet det, men struntar i det. I alla fall väldigt många muslimer verkar ju inte veta om det, utan blir lika upprörda fast det inte är en riktig koran som eldas. Nåväl. Han stod i alla fall där och eldade den här boken, och det ledde till uppmärksamhet runt om i världen återigen. Turkarna fick ju såklart nys om det var ju ganska nära dem, och dessutom så hölls en pro-turkisk demonstration en liten bit därifrån, där de protesterade mot att Paludan tillåts elda böcker. Sveriges statsminister gick ut och försökte förklara det här. Han skrev ett inlägg där han förklarade att i Sverige så har vi yttrandefrihet, och att det är en fundamental del av demokratin. Men att det är lagligt betyder inte nödvändigtvis att man tycker det är bra. Och statsministern menar då att bränna böcker som många ser som helig är väldigt orespektfullt. Det är inte respektfullt. Och att han valde då att uttrycka sin starka sympati med alla muslimer som kände sig lite förolämpade.
Han beklagade det så himla mycket. Förlåt oss, stackars er muslimer som känner er förolämpade för att någon eldar en bok. Naturligtvis ett väldigt dumt uttalande från en statsminister. Alltså jag kan ju förstå hans resonemang, hur han vill försöka förklara för de här turkarna att vi har något som kallas för yttrandefrihet. Ni skulle kunna prova, men ni skulle nog inte gilla det. Men hos oss så har vi det, och det innebär då att man får säga en del saker som andra inte uppskattar. Även om det också då får lov att kritiseras. Och vi har ju sett väldigt mycket kritik efteråt. Jag såg till exempel Alexandra Pascalid, och hon uttryckte stark kritik mot det här. Och försökte förklara att det här handlar ju inte om yttrandefrihet. Det här är ju hets mot folkgrupp och hat, och det är inte tillåtet. Och mängder av andra människor har drivit på samma resonemang just då från vänstern. Att hänga upp en docka föreställande en människa, det ska ses som yttrandefrihet. Inte... Jag menar, det hade inte varit orimligt om det skulle kunna tolkas som olaga hot till exempel. Men det gör det tydligen inte. Eller förolämpning eller vad som helst. Vi har sett andra dockor tidigare som hängts upp i Sverige. Det var väl några som kopplades till Nordiska motståndsrörelsen som hängdes upp utanför något kommunhus och vad det var. Och det utreddes som olaga hot. Vi såg också den Nordiska motståndsrörelsen demonstrerade med plakat med bilder på människor där det stod att de var förrädare. Nej, förbrytare stod det. Och det ledde till stora förundersökningar. Sen tror jag att det slutade med att det var lite oklart om det var tryckt eller kopierat. Och hur budskapet hade spridits och vem som hade hållit i plakaten och sådär. Så jag tror att det ledde väl inte till något heller. Men även det räknades, eller utreddes, som någon form av hot eller förolämpningsbrott. Men att då hänga upp en människa upp och ner... bara för att de flesta är överens om att honom gillar vi inte. Det är tydligen då helt lagligt och enligt yttrandefrihetens gränser. Jag har inga synpunkter på det. Jag tycker att så kan det väl vara. Men det borde vara lika för alla, kan jag tänka. Men det tycker ju inte vänstern som regel, utan deras paradgren är ju att göra skillnad. Så därför har nu då mängder av sådana människor bara, ja, men det ena var ju kritik mot en diktatur. Det vill säga att hota med att döda en människa, hänga upp en docka och säga att så här kommer det sluta om inte du avgår. Medan det andra var hat och hets mot folkgrupp. Det vill säga att elda upp en bok som kanske räknas som helig av väldigt många människor. Och kanske en tolkning av den heliga boken. Ett annat resonemang som jag såg, som jag tyckte var lite intressant, det var Lars Wilderäng. Jag är inte bekant med honom, jag vet att många är det. Jag ser hans namn figurera ibland, han ska tydligen ha skrivit en del böcker som många tycker är väldigt bra. Många ser dem lite som förutseende för vad som har kommit med Rysslands invasion av Ukraina och sådär. Jag har inte läst dem och jag är väldigt obekant med vem han är. Men han är i alla fall förbannad. Han är väldigt, väldigt arg. Och han skriver då så här: nu när landsförrädarna fått sin vilja igenom med stöd av yttrandefriheten, så vore det snyggt om Tuffe Uffe, om han åtminstone kunde visa lite stake och ge Turkiet långfingret. För varenda gång något framsteg kommer ske i NATO-processen, så kommer landsförrädarna bränna Koranen igen. Där har vi alltså hamnat. Där har vi hamnat. Det är landsförräderi att elda en främmande bok för en främmande religion. En religion som har ställt till väldigt mycket oreda i världen och fortfarande gör. Vi såg kravallerna förra påsken där under Ramadan. Korankravallerna. Hur människor löpte amok. Hur människor kastade stenar. Hur människor eldade saker. Välte polisbilar. Angrep poliser. Vi såg hur det gick till. Det är utövare av den religionen som den här Wilderäng menar att det är landsförräderi att elda den boken. Men han hade en tråd vidare och jag tyckte ändå det var lite intressant, så jag tänkte att vi skulle resonera lite om det som avslutning. Han skriver då så här: således har vi att välja mellan 1. Stå utanför NATO och skämmas över en feg statsminister. 2. Stå utanför NATO och åtminstone visa lite jävla stake. För Paludan plus Frick
som nu ordnat så att vi aldrig kommer in i NATO. De har nu ordnat det. De kommer upprepa uppdragsgivarnas vilja och bränna Koranen igen. I övrigt anser jag att Finland nu ska gå vidare med sin NATO-anslutning utan Sverige. Det är det enda rätta för Finland. Och de ska till skillnad mot svenska landsförrädare prioritera sitt eget lands säkerhet. Tack för er goda vilja, Finland, men tänk nu på er själva först. Och så skriver han då slutligen: ska Sverige tack vare landsförrädarna fortsätta vara allianslösa, så ser jag hellre att landsvägen genom Finland skyddas via NATO. Så får svenska marinen och flygvapnet hantera Östersjöflanken. Så in med Finland i NATO så länge, så får vi försöka igen någon gång i framtiden. Ja, det ligger ju något i det han säger, definitivt gör det det. Turkiet, Erdogan kommer inte godkänna Sverige. De hade nog aldrig godkänt Sverige därför att de har ju ställt högre och högre krav hela tiden. Så att det här bokeldandet gör nog knappast någon skillnad överhuvudtaget egentligen. Inte heller den upphängda dockan. Utan turkarna hade ju bara fortsatt. Så att det är väl klart att Sverige måste sluta springa deras ärenden. Jimmy Åkesson gjorde rätt när han gick ut och angrep Turkiets ledare. Och det borde även statsministern göra. Han borde ju säga det att nej, men vi blir inte godkända för att vi har yttrandefrihet, någonting som verkligen tydligen inte uppskattas av de turkiska muslimerna. Och då blir vi ju illa tvungna att inse att vi kommer inte med. I sann globalistisk anda som ju statsministern står för, så kan han ju lägga till då att vi kommer fortsätta samarbeta med enskilda NATO-länder. Men till Turkiet säger vi bara dra åt helvete. Vi upphör också att skicka pengar till turkarna som vi har gjort. Och de turkar som finns i Sverige, de kan åka hem till Turkiet, för att vi kan inte ha dem här. Vi har lärt av historien att det kan vara ganska farligt att ha människor i Sverige som kommer från länder som verkligen hatar vårt land och som är lojala till sina hemländer. Det har inte varit så himla svårt. Sverige skickar massa pengar till Turkiet, såg jag, via Sida. Förvisso ganska mycket så kallat demokratiarbete, där man då alltså skickar pengar för att förändra Turkiet. Där man vill få landet att ändra sig och därmed skicka pengar till kanske olika grupper som Turkiet inte är särskilt förtjusta i. Och även det är ju ganska intressant. Det är ju en form av kulturimperialism som pågår. Förr åkte man runt och härjade, men nu skickar man pengar istället till inhemska oppositionella. Det gör Sverige till Ryssland och det gör vi till Turkiet och diverse andra. Men vi skickar också lite grann pengar för andra saker. Det var något brobygge, såg jag också nu om, någonting om. Dra in alla de pengarna. Sluta skicka pengar till turkarna. Turkarna tycker inte om oss. De har ju inte heller någon yttrandefrihet. Och så när de låter någon stå och elda svenska flaggan, så är ju det ett direkt angrepp från den turkiska staten mot det svenska folket. Svårare än så är det ju inte. Svårare än så är det definitivt inte. I Sverige kan enskilda individer göra lite av varje, och Sverige har lagligt sett ganska svårt att hindra det. Men när det sker i ett land utan yttrandefrihet och det får pågå, då är det klart att det ligger någonting annat bakom och att det uppskattas av regimen. Så Sverige borde, precis som Wilderäng säger, sätta ner foten ordentligt. Avbryta allt samarbete med turkarna. Det här är ju alltså, turkarna är ju de som hela tiden håller på och hotar Sverige och EU med att öppna gränserna och släppa in en väldig massa främlingar. Av någon anledning så är det de som håller gränsen och inte Europa. Det där Fort Europa som du pratade om finns ju uppenbarligen inte. För att om turkarna öppnar sina gränser, då kommer det strömma in främlingar till Europa. Väldigt konstigt, det hade ju bara varit att sätta en gräns från andra hållet. Men så är det tydligen. Så att Erdogan har ju i årtionde i alla fall hållit på och hotat Europa på olika sätt och ställt massa krav. Och vi har bara jamsat med. Vi ska ju också komma ihåg att Turkiet har ju, det är ju inte länge sedan vi höll på och förhandlade om ett medlemskap i EU.
svenska politiker tyckte det var en jättebra idé om Turkiet blev en del av EU så att vi skulle samarbeta ännu tätare. Och nu står man här helt chockad. Oj, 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 hur det skulle kunna bli. Men i grunden för allt det här är ju mångkulturen, massinvandringen. Det är den som ställer till det. Det är den som gör att Sverige inte kan samarbeta med vilka man vill internationellt. Det är den som gör att vi får problem med olika länder. Och det är den som gör att vi kan få en tickande bomb i Sverige om vi skulle gå med i NATO. Där olika befolkningsgrupper i Sverige som just har flytt ifrån NATOs bombningar runt om i världen känner att oj, nu kom NATO väldigt nära igen. Nu är det nog dags att vi hämnas för vad som hände. Massinvandring och mångkultur är livsfarligt och det förstör hela samhällsbygget fullständigt. Och det är det vi ser exempel på här just nu, även om jag personligen tycker att just NATO-medlemskapet gjorde ju inte särskilt mycket. Men det kommer påverka på så många sätt för all framtid så länge vi fortsätter det här projektet. Nåväl, jag hoppas att ni har fått ut någonting av den här filmen. Har ni det så får ni väldigt gärna stödja mig. Och det bästa sättet just nu är att gå in på min Substack. Prenumerera, det finns en gratis prenumeration. Då får ni en och annan text och lite sånt där då och då. Jag kommer också skicka ut när det kommer nya filmer här. Skulle jag bli avstängd till exempel från YouTube, då kommer du kunna få filmer om vart du hittar filmer i fortsättningen. Men du får också väldigt gärna då skriva upp det på en prenumeration som kostar lite grann. Månadsavgift eller årsavgift. Och på det sättet stödja och möjliggöra att jag kan fortsätta skapa de här filmerna och diskutera de här sakerna på olika sätt. Så på Substack så kommer det dyka upp filmer, det kommer dyka upp artiklar. Det finns lite grann där just nu, men det kommer komma mer och mer. En del för allmänheten, en del för er fantastiska människor som väljer att stödja. Du kan också swisha till det nummer som står lite här och var i bild och under filmen. Länk till Substack finns också under filmen. Och du kan väldigt gärna sprida filmen vidare så att fler får se den. För att det här är ämnen som vi behöver prata om. Det som vi ser just nu är följden av en politik som politiker generationer har bedrivit emot det svenska folket. Landet är söndrat, splittrat till följd av massinvandringen. Och det kommer aldrig bli helt igen. Vi kommer aldrig se ett Sverige igen på det sätt vi kommer ihåg det. Men vi kan försöka gå tillbaka delvis. Vi kan försöka hindra att det försämras ännu mer. Vi kan försöka se till att de främlingar som kan skickas tillbaka, skickas tillbaka. Vi kan försöka skapa en politik som gör att människor vill flytta härifrån, som inte passar in här. Vi kan dessutom som svenskar försöka enas tillsammans i mindre grupper runt om i Sverige och hålla ihop. Därför att invandrargrupper är väldigt bra på att hålla ihop. Det ser vi i de här konflikterna mellan turkar och kurder till exempel. De håller ihop. Men inga svenskar håller ihop. Vad gör vi svenskar när vi angrips utifrån? Vi springer till polisen och tror att vi ska få hjälp. Ungdomar springer till lärare och tror att de ska få någon hjälp. Men samhället står inte på svenskarnas sida. De står ju för det mångkulturella samhällsbygget som vi ser. Så sök upp andra svenskar och bilda egna gemenskaper. För på så sätt så kan vi på något sätt stå emot det som händer. Så dela den här filmen så kanske fler börjar tänka lite grann. Och prenumerera, följ med på olika sociala medier så syns vi snart igen. Ha en alldeles förträffligt underbar dag.